Hej och välkomna till en helt ny video på min kanal. Nu kör vi med Hearts of Iron 4. Här, igen. Med dag som dag som dag. Du kan väl ta den stund för att nivå. Bam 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 bam. Jag drar ner lite på de här. Äntligen. Just det, jag ska inte sjunga. Det är ganska svårt att inte sjunga. Varför satt jag det här som kropp mot själv? Jag kan ju inte hålla det. Jag borde börja dra ut min Air Force lite grann. En Division Cass. Med vanliga fighters. Drar ut 50 bombers. Bomba civilians, air dockyards, så där ungefär. Bomba den. Bam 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 lite grann från Sverige och lite grann från USA. Nej, jag ska inte trade med USA, jag ska trade med nationalistiska Spanien. De var snälla jämfört med USA. En annan grej jag verkligen måste göra är att sätta
Airplanes här. Shoot. Massor med bombplan. Eller inte bombplan utan fighters över Berlin. Så de inte håller på att bomba i Berlin. Aj. Perfekt. Dance go war. Moscow Science Department. Excellent. Börjar att få en okej stor flotta ändå. Details liksom 86 plan, eller inte 86 båtar ändå. Det är ganska bra. Kör en mindre här, får en UK men. Blitzkrieg. Okay. En liten fortlinje längs den gränsen tänker jag. Det blir cirka perfekt i timing. Det är typ nu som man kör om man börjar mot, eller 1939 games. Då det är refused to see dancing, then I will kill them! Yes, you bitch! Call my allies. Yes, I don't care. That.
Gud, vem har dem? Ja, jag vet att de är det här lajs. Medium tank. Bara springa igenom allting. Cirklar. Så, nu kan de inte få någon hjälp från utlandet. Spanien, ja tack. Recovering from civility. Docking rights. Det vill jag gärna ha. Fan, UK. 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 Måste verkligen börja bygga mer refineries av det. Så snart har Warszawa följt. Och poren dött. Jag vet att jag inte gör det här optimalt, men vem gör någonsin någonting perfekt som det var? Va? Vem gör det? Inte jag i alla fall. Tänker jag käkar upp de tre divisionerna som du vill ge mig. Och sätter dem på att jobba. Här uppe. Jag drar ut alla mina himla vilka? De här. Den och den. Den får slå fjol. War with France. Jag kommer inte förklara krig på dem än, så det är lugnt. Det här kommer kanske bli en lite kortare video, för jag får inte köra så länge till. Jag har tagit Warszawa, borde de uppdö eller? Jag är långt före Italien i både industrimässigt och divisionsmässigt. I don't do it then. Nu är det ju Danzig som är kapitalet av skit i. Nej, fall inte. Vad är det? Second Vienna Award. Jag vill gärna få med ungen i Axis. Hur nära är de på att gå med då? Nej. Han är inte bra. Egentligen borde jag ju ta den här. Och sen bara ta Align Hungary. De blir asnådare för det.
huvud så lever du inte så mycket till mig längre. Köper jag ännu mer av dem bara. Nu ligger jag bak med tungsten igen, alltså. Sluta förstöra mina jävla konvojer! Dra bara ut dansing någon gång. What the? What? Åh, en gjort en insåg. Åh, herregud. Äntligen. Okej, fort alla ni ut härifrån. För snart kommer, jag vet det. De kommer göra det. Vänta. Fan, köp inget av dem då. Så behöver jag producera eget. Fan, kan jag köpa den här? Slovakien köper jag. Jag köper den Norge också. Sen köper jag Kina. Ja, Mexiko. Ja, Grekland. Jobba. Så. Idiotas. Oh, jag måste där. Nej. Skit att bygga det här. In med mer. Vi går all in. Oh, det går inte bra. Eller det går faktiskt ganska bra. Line hungry. Vem är det som attackerar? Det är Spanien, himla gubbe. Kampfgruppe. Typ så gjorde den. Jag sa att vi fick med recovery, organization och planning. Ja. Draget ut. Som en attackerad. Blöjt. Så. Attack. Attack the lines.
Attack those bastards! That is called a touch. Attackera dem då! Vi kanske behöver bättre air superiority över... över Benelux. Jag har ingen hälsbry. Bläj! Sket. Ja, de drog med hela sina här folk. Gött. Nu kan vi faktiskt attackera. Men vi ska attackera där, inte gå runt hela sjön. Vad är det nu då? Men i Saulis, alltså, tror jag bryr mig om Saulis eller? Attack him. Ja. Perfekt timing. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det var perfekt faktiskt. Bra att Frankrike är med, gick med och allierade. Eller inte Frankrike. De. De har ju inga trupper. Gött! Men skit i det, gör Dunkirk. Fast de har några snubbar där. Britterna skickade över en snubbe. Men han drog direkt. I norra hade de inga snubbar. Och det var där det var lätt att gå igenom. Alltså. Medium snubben incirklar honom. Så. Soviet Union for Barbarossa. Naval invasion? What? De förlorar Afrika väldigt snabbt. Attackera då. Har vi inga, vi har inga fjol kvar. Kanske därför. Har vi någon olja vi kan trada? Ja, vi har lite olja. Köper hellre av Rumänien här. Borde vi börja få lite mer olja. Gör så där. Nej, den snubben, nej. Nej. Du behöver bättre som den.
Ska bara encircla hela skiten. Mosland, Mosland, Mose. Moses. Det är Moses land, vet du. Här har vi inget. Sekundära ord. Vi är fabriker, det är folket. Det är så kommunistiskt alltså. Från att vara nära på att kapitulera när man har liksom så här. Italien har faktiskt gjort lite progress in i Kenya. För att fransmännen och där fokuserar så mycket upp i Europa så kan Italien bara ruscha ner. Rumänien, gött. Okej, ni stoppa attacken och stoppa allt ni gör. Det enda ni ska göra är att attackera League. League, eller vad fan ska ni heta det? League. League. Except so, vet jag historiskt av. Nu måste jag veta det dra. Bra. Så det var allt för den här videon. Gilla, prenumerera om ni inte redan gjort det, så hörs vi i nästa video. Ha det bra.